Vi ska nu prata om Lilla hjärtat, fallet som har upprört hela Sverige. Och vi tar en tillbakablick först. Det var i slutet på januari 2020 som en 3-årig flicka hittas död och undangömd i sin bostad i Norrköping. Polisen fattar direkt misstankar om att föräldrarna orsakat flickans död eftersom att hon har många skador på kroppen och flera narkotikaklassade preparat i blodet. Båda föräldrarna häktas, men kort därpå dör pappan i häktet. Mamman åtalas och döms sen till fängelse i 1 år och 9 månader för vållande till annans död. Men domen överklagas av åklagaren som yrkar på att mamman ska dömas för mord. Dom kommer att meddelas den 21 juni. Flickans tragiska död ledde till att regeringen tillsatte en utredning för att få till en lex Lilla hjärtat. Utredningen blev klar i mars 2021 och har sedan dess varit ute på remiss. Och nu kommer kritiken från Barnrätts Sverige. En av barnrättsorganisationerna är Maskrosbarn, och vi välkomnar Sandra Patel Seropian som är sakkunnig i barnrättsfrågor på organisationen, och dessutom Matilda Karlsson, tidigare placerad i familjehem och nu stödassistent hos Maskrosbarn. Och Sandra, inslaget sa att nu kommer kritiken. Hur ser er kritik ut? Jo, den utredning som nu har lagts fram som vi kommer svara på här imorgon och lämna in svar på, den är väldigt snäv i sina direktiv. Vi önskar att man hade tagit ett mer helhetsgrepp kring de här frågorna, kring placerade barns rättigheter. Och utredaren har heller inte valt att gå vidare med den viktigaste frågan och lagförslaget kring barnets bästa. Att det ska kunna vara avgörande i de här fallen när det ska tas beslut om ett barn ska flyttas hem efter att man har varit placerad. Och det som saknas, är det barnets perspektiv eller? Precis. Det är barnets inställning till vården, barnets vilja, vart barnet är som tryggast och känner sig, ja, men mår bäst helt enkelt. Vi möter ju och har mött jättemånga barn, tusentals barn under de 15 år som vi har jobbat med de här frågorna. Och de beskriver för oss att man inte blir lyssnad på, inte tagen på allvar och inte trodd på i de här fallen. Mm. Och det är väldigt allvarligt. Och då menar man i utredningen att man kan inte ha barnens bästa som en enskild punkt, för att det skulle inte vara rättssäkert. Nej. Varför tycker ni annorlunda? Vi har ju sett nu under väldigt många år att placerade barn inte får sina rättigheter tillgodosedda. Det kom en utredning redan 2015, för 6 år sedan, som hade den här punkten också uppe. Mm. Men, och det har gått nu 6 år, men det har inte förändrats. Det är samma typer av berättelser som vi får höra från barnen. Och för att kunna verkligen bedöma vad som är det bästa för barnet, vilket all sån här vård ska utgå ifrån, så behöver vi höra barnet själv. De är experter på sina liv. Matilda, du var ju tidigare placerad i hem och så. Blev du lyssnad på? Det blev jag till slut, men det tog ganska lång tid för mig att bli lyssnad på. Jag hade kontakt med socialtjänsten väldigt lång tid, och det var inte förrän jag tog kontakt med Maskrosbarn som jag egentligen fick hjälp och blev lyssnad på. Så det var ganska efter eget initiativ. Precis. Så det tog väldigt lång tid, och det är väl det som är det stora problemet, att det tar så lång tid. Ni har gjort en Novusundersökning som visar att en majoritet av de vuxna tycker att barnen blir lyssnad på. Samtidigt när man lyssnar på de barnen som far illa så visar 3 av 4 att de absolut inte tycker att de får berätta sin version och att det skulle göra skillnad. Mm. Vilken är er analys efter att ni har gjort den här undersökningen? Jo, men det som är väldigt tydligt är att vuxna beskriver en bild, men barnen beskriver en helt annan bild. Att man inte delaktighetsgörs och får komma till tals i de här frågorna. Och det här rör ju några av de mest utsatta barnen i vårt samhälle som behöver samhällets stöd, och där samhället har ett jättestort ansvar. Men för vad händer med en om man känner att man inte blir lyssnad på? Ja, men det som händer för mig och för många ungdomar som jag träffar idag är att man känner sig väldigt förminskad till exempel. Men också att man kanske tvivlar på sin situation och om den är så allvarlig som den egentligen är, för att man blir ifrågasatt och inte blir lyssnad på. Mm.
Och det är ju jättesvårt och jätteproblematiskt att man inte blir tagen på allvar. Mm. Argumentet mot det kan vara, eller kan uttryckas, att ja, men barn kanske inte vet sitt bästa för de är bara barn. Mm. Vad säger man mot det? Men jag tycker att det är jättefel, för att jag tänker att barnet vet ju bäst om sin situation. Och kan ett barn inte bo hos sina föräldrar till exempel, så måste det tas på allvar. Och berättar ett barn om sin situation som är uppenbart jättejobbig, så är inte det bara någonting att liksom vifta bort, utan det är ett barns liv det handlar om och inte bara någonting enkelt. Samtidigt är det ju svårt, för man ser på Lilla Hjärtat så var hon bara 3 år. Mm. Och kanske det är svårt att veta om hon kan verkligen berätta var hon kommer att ha det bäst. Ja, och samtidigt så är det ju så att alla barn har rätt att uttrycka sina åsikter och komma till tals. Och barn visar på olika sätt och signalerar hur de mår, även om de är 3 år eller 15 år. Mm. Och där har Sverige fått mycket kritik från FNs barnrättskommitté tidigare kring att alla barn har rätt att komma till tals. Och Lilla Hjärtat hade ju också en familjehemsmamma som drev hennes frågor på ett väldigt bra sätt. Men den här lagstiftningen som ska komma nu, den drar ju alla, oavsett 3 år eller 18 år. Mm. Så. Mm. Ni lämnar in ett svar imorgon alltså. Mm. För andra år. Ja. Precis. Hörri, tack. Tack för att du kom den här morgonen. Det drar ihop sig till fotboll.